Sölsöl, Sims Candoris här med Strangerville i The Sims 4. Oj, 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 det har kommit någonting nytt i The Sims och det här är någonting som jag verkligen har längtat efter utan att veta om det, kan man säga. För att jag har verkligen längtat efter någonting som är mer story-based och funderat på vad jag ska spela liksom, och så här, funderat på om jag ska börja spela medeltiden igen, och jag vet att det är många av er som väntar på medeltiden, men jag har i alla fall varit lite sugen på någonting liknande, och så dyker den här upp från ingenstans. Jag har inte haft någon koll på The Sims community överhuvudtaget på den senaste tiden, för jag har ju haft fullt upp med skolan, och så dyker den här spelpaketet upp och gjorde mig så glad, för att av vad jag har förstått så är det här mer story-based om man spelar som hemlig agent eller vad det nu är man ska spela som. Men i alla fall, vi ska ta och läsa lite grann om det här paketet. Välkommen till Strangerville, en till synes normal plats full av hemligheter. Se hur världen förändras framför dina ögon medan du gräver dig allt djupare ner i mysteriet. Avslöja dess hemligheter och förälska dig i dess charm. Uppfattat. Prova på den nya militärkarriären där din sim kan bli stormarskalk. Eller så kan du bli en hemlig operatör och hålla koll på misstänkta, eller kanske inte så himla misstänkta, blink simmar i världen. Leta överallt. Med Strangervilles nya mysterieambition ger sig dina simmar rakt ut in i utredningen. Lyckas dina simmar ta reda på vad som verkligen plågar staden? Hemligt labb. Lokalborna säger att det har blivit underlig. Vad står det? Lokalborna säger att staden har blivit underlig sedan de byggde det hemliga labbet. Men det måste utredas. Ge dig ner i det hemliga labbets undervåningar och se vad som döljer sig bakom draperiet. Ooh, jättespännande. Okej, då ska vi se vad det här är för någonting. Jag har tänkt, oj, kolla här. Jag har funderat lite grann på vad jag ska spela med för sim, och vi kommer att använda Candoris Sims Elf till detta. Hon känns som en perfekt sim för den här Let's Playen. Och jag hade ju tänkt spela det här live, bara som livestream. Nu spelar jag ändå in det här istället för att göra en livestream, för att det kändes som att åtminstone det här första avsnittet vill jag klippa lite grann i och sådär, och så kan jag skaffa mig en snyggare så här thumbnail och grejer till mina livestreams i framtiden. Och nu vet jag inte om jag kommer att spela in mycket, många avsnitt som inspelade videos, eller om det blir väldigt mycket som är livestream. Antagligen blir det lite blandat av båda. Och livestreamsen kommer alltid att bli kvar här på kanalen, så ni kommer inte missa någonting även om ni skulle missa just streamen när de väl kommer. Men jag ska sätta i ordning spelet, gå in i spelet och flytta över Candoris till Strangerville. Här har vi ju jättemånga nya tomter, tack och lov att det inte blev en upprepning av förra expansionspaketet, och det här är bara ett spelpaket. I den här världen kan man faktiskt bo, till skillnad från de andra spelpaketsvärldarna som till exempel djungeläventyr och där, så kan man faktiskt inte flytta in till de världarna som kommer med spelpaketet. Men här kan man faktiskt flytta in, som vi kan se. Och här har vi lite nya simmar, Cahill. Här har vi bara en tom tomt. Simmar kan inte bo på bibliotek, nej. Karpofaghörnan. Sigworth. Här har vi någon labb där man kan jobba, antar jag. Och så har vi klippkrönet där, platåplattan, ingen bor där. Roswell bor här tydligen. Och så har vi ekletiskt konstnärshushåll. Vi har jättemycket pengar. Jag har ju fuskat med Candoris Simself. Och jag vet inte hur jag ska ta ställning till det här. Ska hon verkligen få ha så mycket pengar redan från start?
för den här gångens skull så ska hon faktiskt få ha det. Mina simmar brukar alltid få börja väldigt fattigt, men hon ska få börja lite bättre. Hon kanske till och med ska bo på den här lilla tomten trots att hon har råd att köpa till exempel det här fina huset. Men det känns som att det är lite mer... inte än. Hon ska börja här någonstans. Så då har vi här familjen Galaxy. Det råkade bli så att Agnes efternamn blev hushållets efternamn eller familjenamn. Men det gör ingenting, vi flyttar in här. Och nu har de bara 22 000 istället för hur mycket de nu hade från början. Och det betyder att de bara har 5 000 att börja med. Och vi köper det här som möblerat. Aha, Strangerville. Välkommen till Strangerville, där floran är det enda som är konstigare än folket. När du har flyttat in dröjer det inte länge förrän du börjar förstå stadens slogan. Några av invånarna beter sig lite misstänkt och det finns en massa militärer och forskare i stan. Pröva att fråga folk om Strangerville. De kanske kan sprida lite ljus över situationen. Okej. Så det kommer vara så att vi får lite uppgifter som vi ska utföra tydligen. Och förresten, nu innan vi sätter igång och spelar ordentligt här, så vill jag bara säga att det har hänt någonting med spelet. Jag märker jättestor skillnad på hur det ser ut. Jag kan inte sätta fingret på det, men det ser annorlunda ut alltihop. Och nu är hon jättetrött och så har hon vinterkläder på sig. Vi måste faktiskt fixa hennes kläder det första vi gör. Men det jag skulle säga var, som jag aldrig sa, det var att jag tror att man faktiskt kan gå in i spelalternativ här och... ändra någonting så att det inte blir så konstigt. Om man nu skulle vilja köpa det här spelpaketet och spela i den här stan, så måste man inte spela med allt det här story-moden. Jag vet inte riktigt hur man gör det, men jag har i alla fall hört att det ska gå att stänga av så att inte blir alla de här konstiga sakerna ska hända i alla spel som man spelar. Men jag vet inte vart man gör det, jag har inte tagit reda på det. Och kolla här, äntligen har vi laptops. Det behövde vi faktiskt ha. Kontrollerna i spelet har blivit väldigt... jag vet inte om jag tycker om det här eller inte. Det är mycket segare. Dels så... Det positiva är att man inte plötsligt kan snurra 50 varv. Vilket jag alltid gjorde förr. När jag försökte rulla runt lite så här med kameran. Men det känns lite segt. Men det är nog en vanlig sak. Ah, ja. I alla fall. Här har vi i alla fall en laptop. Äntligen. Det tog dem alldeles för många år att sätta in en laptop. Den här kan man faktiskt ha i sin katalog. Och jag tror att den fungerar som en helt vanlig dator i övrigt. Eller var det så att man kunde göra någonting speciellt med den? Jag vet inte. Man kan i alla fall ha den i sin katalog. Så vi stoppar in den i hennes katalog på en gång. Stackars Agnes. Varför är du så ledsen? Vad är det som är fel? Hon kanske behöver ha mat och vi ska fixa Candores kläder. Så, men vi börjar med att ge henne lite mat. Hon tyckte inte om att vara blöt, tror jag. Jag vet inte om hon är blöt, men hon gnällde i alla fall på regnmoln. Hon kanske känner sig ensam. Jag börjar ångra att jag tog med mig Agnes till det här världen, för att det kommer kräva så mycket. Men vi går in här i husdjursgrejer i alla fall och ger henne en sån här. Fast den får ju inte ens plats här någonstans. Där skulle den få plats, men jag vet inte. Där kan jag faktiskt trycka in den med alt-knappen, så vi stoppar in den där. Och så ska vi också ge henne en bädd kanske. Fast ett badkar behöver vi faktiskt ha. Så vi flyttar toaletten här till mitten. Och så köper vi ett badkar så att hon kan få ta sig sina bad, Agnes. Eftersom hon behöver det och kan inte ställa sig i duschen. Vart har vi avlopp här? Så vi har fått en ny dusch. Dusch/badkar. Den borde ju funka att bada Agnes i, hoppas jag. Den kommer nog i flera färger också här. Ja, det gör den. Vi tar den färgen. Okej, vi ska inte titta igenom allt nytt, utan vi ska bara använda oss av det som är nytt. Eller det vi behöver, menar jag.
Men Agnes skulle ju behöva ha någonstans att sova också. Hon får verkligen inte plats i det här lilla huset. Husvagnar, wow! Undrar om man kan köpa dem som dekorationer eller någonting, eller om de bara är världsföremål. Vi kommer nog inte ha plats med en husdjursäng, för att hon behöver ha en sån stor, stor husdjursäng. Men vi kan kolla i alla fall, vart har vi husdjur nu då? Där. Vi kan testa med den här, men jag tror, nej, den kommer inte få plats här, inte ens med alt-knappen. Man kan ju inte ha den mitt på golvet. Eller kan man det? Kommer den här blockera oss helt och hållet i huset? Eller går de över den? Jag vet inte, vi provar så. Vi får se om hon kan gå över hit. Nej, det kan hon inte. Åh, det var ju jobbigt det här. Det börjar inte bra. Lite för litet, lite för trångt. Men samtidigt vill jag inte utöka, för att det här är... Det ser ut som en liten så här trailer. Det är en liten husvagn, och man kan inte bara bygga ut en husvagn liksom. Ja, jag vet inte. Hur ska vi göra det här nu då? Hur ska vi lösa problemet med att Agnes inte får plats i det här huset? Sådär, nu efter väldigt mycket mekande här och ommöblerande så fick jag plats med allt. Jag hoppas att det här funkar, vi provar. Kan vi gå och lägga oss? Kan du ta dig en tupplur? Nej, det går inte! Ah, nej! Ska de inte vara smarta i The Sims 4? Var det inte det som de försökte sälja hela spelet med? Att de har blivit smarta? De kan gå förbi föremål, men nej. Kan vi lägga den i katalogen? Jag visste inte att man kunde bära den med sig. Vi får väl ställa ner den när vi vill att hon ska sova då. Och så får vi bära omkring på den annars. Så är den inte i vägen. Okej, okay, men du kan ju ta och äta lite grann där, Kandoris. Och hon skulle behöva sova. Och hon har fortfarande sina vinterkläder. Och jag ser ingen garderob någonstans. Och vi kan inte ens byta om. Och det kanske vi också måste köpa så att vi faktiskt kan byta om. Oh. Den här världen är väldigt fascinerande i alla fall. Så mycket kan jag säga. Oh, kolla det flygplanet där som har kraschat. Okej, Kandoris har precis fått en spegel här i badrummet som hon inte hade innan. Och här kan vi i alla fall prova klädstilar och planera klädstilar. Så vi ska ge henne en ny outfit som passar till det här packet. Så att det ser ut som att hon faktiskt bor här i den här lilla trailern. Grashy, you bonzy escort! Grashy! Här har vi Kandoris simself, och nu ska hon få nya kläder, för hon har ju vinterkläder för det mesta tror jag. Och det kan vi ta och byta, för att här har vi ju inte vinter direkt i den här världen ser det ut som. Men vad ska vi ändra för outfit? Vi tar de juligaste som den här. Okej, okay, den här byter vi bort upp. Så ger vi henne någonting annat som hon kan ha på sig. Och jag kommer inte att gå igenom allt, för att nu är det jättemycket som ska gå sig igenom. Antagligen i alla fall. Jag är inte säker alls, men jag misstänker att det finns ganska mycket kläder och sånt som man kan gå igenom. Och sånt brukar ta så lång tid för mig att gå igenom, så vi skippar det. Men hon ska i alla fall få nya kläder, och så kommer jag tillbaka och visar upp vad hon har fått. Och här ser vi förresten alla toppar. Okej, vi kan titta lite snabbt. Jag kan inte låta bli. Jag kan bara inte. Så lite toppar här har vi. Okej, hon behöver ha byxor på sig eller något, så att hon inte står där helt konstig i bara genomskinliga tights. Så vi sorterar efter Strangerville här också, så där. Så kan hon få till exempel de här byxorna på sig. Jag tittar på de här kläderna. Den här kavajen-grejen tyckte jag faktiskt om, den här toppen. Men det är nog inte vad hon kommer ha på sig här och nu. Den här var faktiskt fin. Först tyckte jag inte alls om den när jag såg den där lilla bilden, men den var faktiskt fin. Den finns säkert i massa roliga färger också. Ja, roliga, men den finns i olika färger åtminstone. Så jag tyckte om den. Ja, det gjorde jag. Och ja, jag tyckte om de här nya kläderna. Det gör jag. Ha. Hon kanske ska ha något sånt här på sig. Så här, inget...
jag vet inte. Jag vet inte vad hon ska ha på sig, men vi tar på henne den här till att börja med, och så att vi ser byxorna, för jag tänkte gå igenom byxorna också eftersom jag ändå började gå igenom dem, fast jag sa att jag inte skulle göra det. De var lite fina ihop kanske. Absolut inte de byxorna och den toppen, det gick inte alls ihop. Såna här byxor har vi väl haft tidigare, tror jag. Något liknande. En fin cowboykjol. Det här passar ju faktiskt hennes livsstil nu när hon bor i den här husvagnen eller husbilen eller vad den nu ska kallas. Villavagn heter det. Det är vad det är. En villavagn som hon bor i. Och här passar faktiskt den här toppen till de byxorna väldigt bra. Men jag vill ändå se lite hur det skulle se ut med andra alternativ här. Och absolut. Den här kanske. Den passar ju faktiskt väldigt bra till också. Den stilen. Jag vet inte. Den är lite tuffare. Den här är lite mer så här boho. Vi tar den här. Okej. Och så kan vi se på lite olika färgalternativ här också. Hon kanske ska ha blått. Och inga örhängen och sånt. Okej. Men nu så går vi i alla fall vidare till helkropp och ser på dem också, eftersom vi nu började, trots att jag sa att jag inte skulle göra det. Det här kommer ta upp hela videon, förlåt för det, men jag tycker det är intressant att se vad som är nytt, och jag antar att ni också tycker det. Alltså väldigt väldigt speciella kläder är det ju. De är fina, men hur ofta kommer man använda dem här till exempel? Det är väldigt speciella simmar som kommer ha dem på sig, inte vem som helst sådär. En labbrock och så den här, lite så här country style. Den var faktiskt fin tycker jag. Hon kanske skulle ha något sånt på sig. Det är klart att det är cowboy-tema på skorna. Nej. De vill jag inte ha på mig, inte till den här outfiten. Det blev för cowboyigt och hon ska vara mer så här lite... Jag vet inte vad jag har för känsla för det här. Någon så här tuff överlevare. Så de skorna passar ju till det, kanske. Ja, men det kan hon få ha på sig, så kan hon få ha sina strumpbyxor under. Det gör ingenting. Och örhängena vill jag faktiskt inte ha kvar. Så vi går in där och ändrar på det. Var har vi accessoarer där? Och ta bort, eller finns det några nya örhängen? Det kan vi ju se. Stranger vill bara halsband, och det kanske hon ska ha. En sån, nej, den syns inte ens. Okej, då ska hon inte få några halsband, och hon ska inte ha örhängen heller. Så vi tar bort Stranger vill och tar bort dem. Så där, hon är lite för sminkad också kanske. Eller man kan väl vara sminkad, men det känns inte rätt av någon anledning. Så vi byter lite. Okej, det här blev en creator sim. Jag skulle undvika det här. Förlåt. Okej, nu har jag fixat lite grann med hennes smink och sådär. Och jag tänkte byta hennes hår. Och så insåg jag att det är klart att ni vill se de nya håren. Frisyrer brukar vara det bland mest eftertraktade i alla nya spelpaket. Så vi går igenom dem. Lite nya dreadlocks. De här ser ju... Alltså jag tänker alltid så här, hur många varianter kan det finnas? Men det kan finnas många. Och jag blir alltid så här, ja men det är klart att de ska ha såna här dreadlocks också. Så de här tyckte jag faktiskt jättemycket om till det här spelpaketet speciellt. Det passar väldigt bra. Ingen av de här ser ju riktigt ut som min frisyr då. I så fall är det ju den här som jag skulle kunna få till. Men jag vet inte, passar inte riktigt henne, eller? Det blir konstigt på något sätt. Jag vet inte vad det är som gör att det blir konstigt. Någonstans blir det konstigt i mina ögon. Jag ska se om jag kan hitta den frisyren som hon brukar ha. Eller kanske typ så. Ja, men så kan hon ha. För jag har ju faktiskt lugg, och då ska jag såklart... Kan Doris Simself också ha lugg? Okej, så det här är vår Candoris nu. Och hon fick också en ny klocka här. Eller ett armband av något slag. Jag tror att det är en klocka, men det kanske inte är någon klocka. Jag vet inte vad det där är. Men den kommer också med i det här spelpaketet. Då så,
Jag ska också gå igenom hennes andra outfit här och fixa till henne, men det behöver ni inte vara med på att se, eller hur? Jag ångrar mig, kolla, man kan ha en flyghjälm. Åh, det blir ju jätte så här steampunkaktigt, men inte i outfitsen, och det är lite synd. Jag hade velat ha så här riktig steampunk-stil, fullständigt. Jag tänkte på steampunk när jag såg det här armbandet eller vad det nu är. Så tänkte jag att det är lite steampunk. Jag undrar om det finns typ goggles eller någonting. Och så fanns det en hjälm som inte passar med några outfits som man får till kvinnorna åtminstone. Men ja, det var min reaktion på det. Ja. En sån hatt. Den här var faktiskt fin. Okej, men hon ska inte ha den. Ska hon ha en sån här hjälm? Går det att ändra färg på den? Det är klart det går. Det vore lite roligt, eller hur? Ganska fult, men kul. Hon ska få en flygarhjälm. Okej. Och så ska vi ta och fixa till den här simmen här. Eller det här, ja, den här outfitet. Men som jag sa, ni behöver inte vara med och se hela processen här. Så, vad tror ni? Kommer hon blanda in sig bra bland befolkningen här? Jag har ingen aning om hur befolkningen ser ut här, men jag tycker att hon duger. Vi kanske ska ta bort de här andra outfitsen helt och hållet. Det känns onödigt att ha kvar dem eftersom det är inte aktuellt att hon ska se ut på det sättet överhuvudtaget. Så har hon de här två outfitsen, och jag ska gå igenom lite snabbt ifall det har kommit någonting nytt här i de andra kategorierna, men det verkar inte så. Okej, jag ser att jag måste gå igenom hela simmen. Jag kommer tillbaka när hon är färdig och mindre julig. Okej, nu är jag färdig med henne äntligen, och vi bara går in i spelet, för jag vill faktiskt spela nu. Så, jag gjorde om henne, alla hennes klädstilar, eller åtminstone mer eller mindre alla hennes klädstilar. Och klockan är faktiskt ganska mycket. Jag tänkte att vi skulle sticka ut och göra det de sa åt oss att göra, men det gör vi faktiskt inte riktigt. Det klarar ju någon där. Men vi väntar tills det har blivit lite ljusare. Oj, Agnes har varit ute och bajsat här. Liten husdjursbajs. Frågan är om det verkligen är Agnes som har gjort det här då, för att det är ett litet husdjur som har släppt den ifrån sig. Jag har inte sett att det har stått någon annan än Agnes här, men ja. Ska vi ta och kasta bort den? Och så tänkte jag att de ska få sova, för Candoris är ändå så pass trött och sådär, så de ska få sova över natten, och sen så ska vi ta fram, eller så ska vi börja spela ordentligt när de vaknar istället. Men medan de sover så ska vi också titta på hennes ambitioner, för jag tror att det har kommit nya ambitioner, hörni. Så det ska vi se på. Så då ska vi se om vi kan hitta någon här någonstans som kan vara ny. Och jag vet ju faktiskt inte alls vart den kan finnas, om det finns några nya ambitioner ens. Jag ser inget nytt där. Finns det någonting nytt här? Nej. Jag tror inte det. Ingenting där. Mysteriet i Strangerville. Ha, där har vi någonting i alla fall. Jag ska se om det finns fler, annars återgår vi till plats och Strangerville-ambitionen. Så det fanns, som jag kunde se, inga fler än den här. Så vi ska ta och läsa lite grann här. Mysteriet i Strangerville 0 av 4. Strangerville har en mörk hemlighet, och den här simmen vill avslöja varför stadsborna beter sig lite underligt. Som hjälten i Strangerville får du beundrarbrev och kan återberätta historien om hur du besegrade källan till smittan. Okej, så. Men då ska vi se vad vi behöver göra. Så vi är ny invånare för tillfället. Och var det inte så att vi skulle sluta snabbspola för tillfället? Är du snäll? Oj, vad mycket grejer vi hade här i katalogen. Men där har vi Agnes bädd. Kan vi ställa ut den nu medan vi ligger i sängen och sover? Det kunde vi. Så då kan Agnes gå och lägga sig förhoppningsvis och sova och vara nöjd med det. Men
Nu kan vi titta lite grann på den här ambitionen. Ja. Så mysteriet i Strangerville och ny invånare. Prata om Strangerville med 5 simmar. Nu ska vi se. Köp kuriosa i kuriosabutiken. Undersök förseglad dörr i hemliga labbet. Okej, så då är det det vi ska fokusera på när de har vaknat. Men hon ska såklart få äta och göra sig i ordning också innan vi beger oss ut på stan. Och medan hon sover så tänkte jag också se på de här klumparna. Jag har sett dem hela tiden och undrat vad det är för någonting. Vad står det här? Bizarr växt. Den här bizarra växten glöder på ett mystiskt sätt som om den kontrolleras av ett annat väsen. Det ser ut som om något växer inuti den. Och så kan man titta på den och ta foto av den. Okej. Antagligen kan man göra något mer längre fram när de har vuxit till sig eller någonting, jag vet inte. Sådär, nu är det dags att vakna och jag tror inte att Candoris kan komma upp ur sängen ens för att Agnes bädd ligger i vägen. Får se här, ja. Precis, okej. Okay, så nu har i alla fall Agnes legat och sovit lite grann. Jag lägger den där så länge. Hon får inte sova i den mer. Och då tänkte jag att vi ska fuska Agnes behov för att det kommer vara för svårt att ta hand om hela hundgrejen här samtidigt som vi ska lösa mysterier. Så vi kan fuska här lite grann. Men vi ska ta och fylla skålen och ropa henne för mat åtminstone. Och har vi ingen soptunna här eftersom hon aldrig städade upp det här bajset? Det verkar inte så. Så vi kan inte slänga sopor. Bra gjort. Men där finns det någonting, men de kan vi inte göra någonting med. Så vi kan inte slänga sopor på den här tomten. Okej, så du ska gå och kasta bort bajset nu. Får se. Vart går du då? Aha, vi hade visst en soptunna här. Bra. Okej, då ska vi laga lite mat. Ska vi ta och laga mat? Så där, hon är inspirerad. Det är ju perfekt. Och så kan vi göra något som funkar bra för frukost. Ska vi göra varma mackor? Nej. Vintertårta? Den har jag aldrig sett, men det kanske... Jag vet inte, jag har aldrig sett en vintertårta. Ska vi göra rostat bröd med ägg? Det gör vi 4 stycken, okej. Okej, nu har vi äntligen ätit färdigt. Och här händer det konstiga saker, ja. Jag skulle precis säga att vi ska gå ut och se om vi kan se några simmar här ute. Och det gör vi ju, men jag vet inte om vi ska prata med den där simmen. Är de såna överallt här? Jag vet inte. Vi tar med Agnes på en promenad i alla fall. För hon har klagat lite grann. Så vi tar och kopplar henne. Och så ska vi gå på en promenad. Och det här känns som Silent Hill nu. Kan du koppla Agnes så att vi kan gå? Jag ångrar verkligen att jag tog med Agnes. För allting kommer ta 50 gånger så lång tid. Men okej, nu kopplar vi henne. Och så kan vi ju gå hit. Nej men, ja, okej, tack. Då ska vi se om vi kan hitta någon som vi kan prata med. Hon ser ut att gå normalt här, så vi tar och pratar med henne. Vänlig presentation. Vad stod det om henne? Det stod något konstigt där. Konspirationsteoretiker. Ha, okej. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men vi går och pratar med henne. Ah, nopsa! Hej konspirationsteoretiker, vem är du? Har du något kul att berätta för oss? Prata om Strangerville. Så, nu säger hon här att på det lokala biblioteket finns det forskare som undersöker Strangerville-arkiven. Jag undrar vad de letar efter. Så, på biblioteket. Okej, och vi ska ju faktiskt prata med 5 olika simmar om det här, så vi får väl hitta en annan sim som kan tänka sig att prata med oss. Så hon är helt paranoid här.
Alla håller på och ringer till mig hela tiden här, så jag försöker klippa bort för att det ringer hela tiden verkligen. Det är ni som ringer till mig, men nu har vi en till sim här som vi kan ta. Jag vet inte, det var inget speciellt med henne. Jag ville hitta någon som det står något sånt där roligt på. Heter de precis samma sak? Nej, det gjorde de inte. Okej, vi tar och pratar med henne och Strangerville här. Ser vad hon har att säga. Finns det bara kvinnor i den här stan? Eller finns det... Jag har ju sett honom, fast han bor ju inte här. Här har vi några fler simmar. Jag vill hitta något annat än en konspirationsteoretiker. Vem är du? De har så konstiga namn nu för tiden, simmarna. Har du hört talas om att det hemliga labbet i... Har du hört talas om det hemliga labbet i kratern? Jag vill ta en titt på det. Ja. Det vill jag också. Men först vill jag prata med fler simmar. Vi pratar med dig här. Oh, stopp. Prata om Strangerville. Och där kommer hon. Oh my god. Vad är det med henne? Militärpersonal. Så vad har du att säga om det här då? Där kommer en till militär. Konspirationsteoretikerna här omkring tror att militären ligger bakom någon slags mörkläggning. Ska vi fråga dem då? Militärpersonal som inte går konstigt kan vi fråga. Åh nej, där kommer hon. Tänk om hon biter oss. Tänk om vi dör. Jag vet inte vad det där innebär. Är de zombies eller? Vad är det här? Ska hon äta upp mig nu? Det hemliga labbet i kratern utanför stan är förbjudet område för civila. Gå inte dit under några omständigheter. Nu har vi pratat med 4 av 5. Jag trodde att vi hade pratat med 5. Så vi behöver prata med en till. Ah, där kommer du som beställning på posten. Och hon var också någon specialsim. Vad står det här? Forskare. Perfekt. Prata om Strangerville med henne också. Så får vi reda på om någonting om labbet kanske. Vad har du att säga? Nu har vi samlat alla slags människor här och frågat lite alla möjliga människor om vad Strangerville kan vara för ställe. Det finns en del väldigt intressanta växter här omkring. Har du sett dem än? Du ska nog inte tjafsa med dem för mycket. Alltså, är du någon speciell också? Konspirationsteoretiker. Vi har redan pratat med en konspirationsteoretiker, så vi låter det vara. Okej. Och så ska vi köpa lite kuriosa och undersöka förseglad dörr i hemliga labbet. Ska vi sticka till hemliga labbet på en gång? Var har vi kuriosa butiker liksom? Jag har ingen aning. Hur ska man hitta det? Oh, jag måste ju titta runt i världen, för det här var ju häftigt. Jag tycker jättemycket om den här världen. Det känns jättemycket som Silent Hill. Eller någon sån här... Ja, Silent Hill tänker jag på. Ja. Här har vi någon... Kan det här vara kuriosa butiken? Hemlig katalog. Prata om Strangerville. Vi börjar med att prata om Strangerville. Vi tar med oss Agnes, stackaren. Hon tycker inte om regnet. Creeper, Fusama Flair. Man hör en radio. Har du lagt märke till de bizarra växter som ploppat upp runt om på stan? Bäst att hålla sig på avstånd från dem. De lokala forskarna har gjort tester på dem. Det ser spännande ut. Här skulle jag kunna handla någonting roligt och spännande. Vi tar och köper lite kuriosa material då. Jag trodde att det var en ny skylt där, men det var det inte. Okej, vad är det här för grejer? En spionmikrofon. Den här spionmikrofonen kan planteras på andra simmar. När de har planterat köper du en avlyssningsenhet ur katalogen för att avlyssna den buggade simmen. Och jag tror att det är det vi har i vår lilla villavagn, så vi behöver inte köpa en sån i så fall. Och den kostar faktiskt bara 25 simdaler, så vi slår på, fast vi har inte så jättemycket pengar kommer på. Men det gör ingenting, vi har råd. Att undvika det vakande ögat. Illuminati! 101 tips på hur du undviker att bli spionerad på, skriven av hemligstämplat.
Jag tror, kan det här vara en färdighetsbok? Jag vet inte, men jag vill köpa den i alla fall. Jag vet inte. Crystal Vues topphemliga uppfinningar. En bok med alla Crystal Vues hemliga diaboliska uppfinningar. Jag vet inte, den kostar också bara 20, så jag köper den. Jag har ingen aning om vad man ska med den till. Dissekerad koplanta. Emily. Ensliga vägen. Lite allt möjligt här. Och Siminati! Oj, oj, det var roligt. Den måste jag köpa. Jag måste tillbaka hit och se den en annan gång. Det fanns ju jättemycket att upptäcka där. Okej, men då har vi köpt lite saker. Får se vad de säger. Tack för att du shoppar hos Kuriosa Kreationer och mer. Ingen frågar någonsin efter mer, men ha det så trevligt med dina nya saker. Och man kunde ju faktiskt fråga om mer här, misstänker jag, med hemlig katalog. Men vi kommer tillbaka och tittar på det en annan gång, för att nu vill jag göra något annat än att titta på vad som finns i just den här katalogen. Alltså, de har verkligen gjort någonting med grafiken. Det ser så annorlunda ut alltihop. Och det var inte bara i den här världen, utan i hela spelet som allting ser annorlunda ut. Så det är klart att det ser Froma! annorlunda ut eftersom det är en ny värld. Konstava! Men jag tänkte att vi ska ta med Agnes och släppa av henne här hemma innan vi avslutar det här avsnittet. Så vi går hit. Vi kanske ska uppmuntra henne att göra affärer här utanför huset också, så att vi inte får några olyckor i vår villavagn. Men jag tänkte att vi ska försöka klara av den här ambitionen innan vi avslutar här då. Och då har vi bara mysteriet, eller vad säger jag, undersök förseglad dörr i det hemliga labbet som vi ska göra innan vi avslutar för den här gången. Så vi lämnar av Agnes hemma och så ska vi, jag vill se hur det här huset ser ut på, med allt tak och allting. Lite, jag vet inte. De har ju försökt få det att se ut som en husvagn, men misslyckats anser jag. Ja. Okej, vi går ner igen så att vi kan se in i huset. Och så Agnes har uträttat sina behov, så vi går in här och så lämnar vi av Agnes där helt enkelt. Och kanske ska vi lägga ut hennes bädd så att hon kan få ligga här och sova medan vi är ute och gör vårt i det hemliga labbet. Här har vi hennes bädd. Agnes kan ju inte ens äta om bädden ligger där. Bädden får helt enkelt stå här utanför. Hon får sova ute i regnet. Och så ser vi till att hon har mat. Oj, oj, vilken nysattack jag fick där. Men nu så ska vi koppla loss henne. Det har vi gjort och då sticker vi till det hemliga labbet och ser hur det ser ut där. Laboratoriet. Varför är det så här blåa streck? Aha! Det är hemligt! Vad roligt! Den har ett första namn här. Jag kan inte peka dit, men det är som att bokstäverna är täckta för att det är så pass hemligt att man inte ens får veta vad laboratoriet heter. Men vi sticker dit i alla fall själva, utan någon annan. Oj, oj, oj. Nu är vi här och innan vi ens går in där så vill jag se hur det ser ut här på utsidan. Det finns jättemycket sådana här konstiga plantor här, men det verkar inte som att vi kan ta oss hit. Kan vi gå dit? Jo, det går. Hur ska hon ta sig dit? Ska hon gå igenom de här rören? Nej, det gick inte att gå dit. Nej. Okej, vad mycket det låter här. Hör ni alla de här ljuden? Jag gillar de här örnarna man hör uppe i luften. Vi måste se om det går att se några fåglar. Om vi tittar upp här. Ja, det finns örnar. Vad häftigt! Det är de som håller på och squeakar. Okej, okay, hur var det man kom ur det här läget? Escape, okej. Okay. då så. Här har vi Candoris bakom väggen. Vi ska in i laboratoriet. Ska vi titta på en sån här också? Vi ska undersöka den. Vi tar ett foto på den. Hur ser det ut här på labbet? Vart går man in? Där har vi en dörr. Och där har vi en dörr. Ska vi gå igenom den? Aha, man kan låsa dörrar. Kan jag låsa dörrar? Va? Det var konstigt.
Jag äger inte det här stället, men jag kan låsa dörren för folk. Här har vi lite så här militärbilar också. Husvagnar. Labbhusvagnar antar jag. Okej. Okay. Men då går vi in då. Vi går in här. Går hit. Nu är hon laddad, men det får hon vara. Vad hände förresten? Hon tog ett kort på den, men det hände inget annat än att hon tog kort, antar jag. Nu börjar det regna igen. Jag måste ändra det här med årstiden, för nu har jag den på väldigt lång vintertid och vi vill inte ha vinter hela tiden. Men det gör jag emellan avsnitten här. Nu ska vi se. Den här bisarra växten glöder på ett mystiskt sätt, som om den kontrolleras av ett annat väsen. Det ser ut som något växer inuti den. Det var exakt samma sak som vi läste tidigare. Oj, oj, oj. Här har det hänt någonting. Det ser helt förfallet ut. Hur ser det ut med väggarna uppe? Kan vi gå i first person view? Det blir lite mer spännande så. Hur var det man kontrollerade dem då? Gå hit. För jag tycker inte om att man ser i förväg vad som kommer att komma. Så om vi går in igenom den väggen. Nej. Kan vi inte gå igenom en dörr? Jo, där. Så. Går in i det här rummet. In i den väggen, sa jag förut, va? En garderob. Men här har det verkligen hänt någonting. Allt är jättekonstigt här. Ska vi verkligen gå omkring här? Det är synd att man inte kan kontrollera simmen med de vanliga kontrollerna. Undrar om jag behöver gå på toa. Gå hit. Så, hur var det man tog sig förbi en dörr? Jag kommer inte ihåg. Det var någon av er som skrev i kommentarerna och berättade för mig hur man går igenom en dörr. För jag fattar inte hur man går igenom en dörr i det här läget. Men... Nej. Okej, vi sänker väggarna. Nej, det går inte heller. Okej. Jag går ur det läget då. Behöver vi ens gå på toaletten? Hon behöver duscha men inte gå på toaletten egentligen. Men hon kan få göra det ändå så att hon inte råkar bli kissnödig mitt i spelet. Och så ska vi fortsätta vår färd sen när hon har tvättat händerna. Vi kan gå i first person view hela tiden så långt det går. Och så när jag ska genom dörrar så får jag väl gå ur. Men det är lite tråkigt. Jag vet att det går, för det var någon som sa hur man gjorde, men jag kommer inte ihåg hur det var. Åh, vad störande. Okej, så kan vi gå hit nu? Nej. Hit. Gå. Men sluta nu. Nej, jag kan inte röra på mig. Det är jättesvårt att spela i first person view. Okej, vi går hit. Så ska vi in igenom där. Och där fanns det i alla fall ingen dörr. Så vi kan fortsätta gå här. Här är en dörr. Jag vill se hur det ser ut i resten av stället. Innan vi försöker ta oss igenom den stora dörren där. Det ser antagligen precis likadant ut som där vi var. Misstänker jag. Men jag vill ändå se. Bokhylla. Det här är läskigt. Ett kök. Hon är inte hungrig. Hörde ni? Det låter konstigt. Men vi ska ta en snabb måltid. Vi äter lite flingor. Okej, nu har vi ätit färdigt så jag tänkte försöka ta mig upp, men jag vet inte hur man gör när man är i den här. Där, så. Det är jättesvårt att styra simmar med det här first person view när man inte är van vid det, men jag ska lära mig. Jag vill lära mig. Här har vi mikrougn också, klockan är 1.
Men därifrån kommer vi antagligen ut. Okej, inget speciellt här. Då går vi till den där lysande dörren och ser om vi kan ta oss igenom den. Och antagligen så behöver vi... Vi får se om vi kan göra någonting med den. Varför går det så konstigt, Candoris? Gå dit. Poi. Vi går nu. Åh, det är läskigt det här. Gå hit. Gå dit. Här. Nu ska vi se om vi kan ta oss igenom den här dörren. Antagligen kan vi inte göra det genom att klicka på den. Jo, undersök den. Så hon börjar skriva om den och antagligen kommer hon fotografera och grejer. Nu blev jag åksjuk här. Nu struntar vi och var i first person view. Okej, vi har undersökt färdigt. Den här dörren är låst. Det ser ut att behövas ett nyckelkort. Någon i stan vet kanske hur man får tag på ett. Innan du går bör du snoka runt i det hemliga labbet för att samla in mer information. Nytt inlägg i anteckningsboken. Oh, anteckningsboken. Var har vi den? Det måste ju vara den här. Eller? Är inte det här anteckningsboken? Nej. Var är anteckningsboken? Där. Foto av bizarr växt. Samla in 15 bevismaterial av Strangerville för att sammanställa en hemlig mapp. Du kan få tag på bevis genom att fråga ut för lokalbefolkningen eller snoka runt i det hemliga labbet. Men vilken... Alltså, vadå anteckningsbok? Är det den här? Rebix. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad de menar med anteckningsbok faktiskt. Aha, just det, vi har det i telefon. Det hade jag glömt. Här har vi anteckningsboken. Vad bra. Det var det här jag var ute efter. Jag visste att jag skulle hit, men jag fattar inte hur man tar sig hit. Hitta ett nyckelkort för att öppna dörren till det hemliga labbet. Okej, okay. Så det är det vi ska göra. Och vi kan tydligen undersöka den här. Leta efter bevis. Och vi skulle avsluta här, tänkte jag. Men jag kan ju inte bara avsluta nu. Det går ju inte. Det är ju alldeles för spännande. Men faktiskt så ska vi avsluta här ändå. Och så får vi väl ha någonting att se fram emot till nästa avsnitt. Eller om det nu blir en stream. Och skulle det bli en stream så är det ingen fara på taket om du missar det. Jag kan inte komma ut med någon tid när jag kan streama. Så jag har ingen aning om när det blir i så fall, utan det blir när det blir, när jag har tid och sådär. Men de senaste, eller de kommande dagarna här, så har jag faktiskt lite tid över, för jag har ju haft fullt upp med skolan, och det är därför det inte har kommit några nya videos här på kanalen. Det har varit så att jag nästan knappt har hunnit äta, och jag menar allvar, jag har nästan inte hunnit laga mat. Det har varit fullt upp. Det har varit en sjukt jobbig kurs, men den kursen är tack och lov över nu, och vi har kommit in på en ny kurs, och den här är lite lugnare, och vi hade en hemtenta som vi skulle göra nu, och alltså ett prov som man gör hemifrån. Och den var väldigt, väldigt enkel, så jag klarade av den på typ 2 timmar eller någonting, och så är det gjort. Och nu har jag flera dagar på mig innan vi får nästa moment i den här kursen. Så jag har faktiskt lite tid på mig nu att spela. Tack och lov för det, för jag har längtat i över en månad att få spela. Och nu kommer ju det här nya spelpaketet, så kan vi sätta henne på att läsa åtminstone, så att hon inte bara står här och ser dum ut. Läs den. Då kommer jag ha lite tid till att både spela in och livestreama, om jag nu väljer att göra det. Jag vet inte, men i alla fall, jag tycker att det här är jättespännande, det här spelpaketet. Även om det inte alls funkar på samma sätt som de andra tidigare The Sims 4-spelen, och kanske att det här borde ha varit som en spin-off på något sätt, så att man bara spelar det här uppdraget, eller jag vet inte, jag är kluven, för att det är samtidigt kul att det här finns och sådär, så
Jag kan inte bestämma mig för vad jag tycker egentligen, men hur som helst så är det roligt. Jag tycker väldigt mycket om det än så länge och jag hoppas att det blir ännu mer spännande i fortsättningen, men det får vi väl se i framtiden om det blir det. Jag vet också att det finns en karriär förresten, vi kan titta på det här. Okej, hon måste försöka skaffa jobb för att vi ska få se på karriärerna. Men jag tror att det finns en ny karriär med det här också. Jag tror att de sa det i början i den här första rutan som jag läste igenom när vi startade den här Let's Play-in. Så jag vet inte vad det var för karriär. Militär. Ha? Fysisk form och disciplin är nyckeln till framgång i en militär karriär. Det blir inte lätt att... Är det här verkligen den? Ja, det måste vara den här. Vart var jag någonstans i texten nu då? Det blir inte lätt att stiga i graderna om du inte kan visa kroppslig kompetens och förmåga att rekrytera och leda. Kommer du att sikta på att bli en stormarskalk eller välja en mer diskret väg där du avslöjar vad andra försöker dölja? Karriärgrenar, officer och hemlig operatör. Och jag vet inte hur mycket det här kommer att krocka med själva storylinen. Om man kan vara anlitad militär samtidigt som man undersöker staden. Jag tror att det ska gå. Annars skulle de väl ha skrivit någonting om det. Så jag tycker att vi sätter henne på att jobba. För vi har inte så jättemycket pengar och hon behöver ha en inkomst. Men det ska vi titta på närmare. Oj, va? Arbetsuppgift, gå ut och jogga. Ska Kendora Simsef... Ja, visst. Hon älskar att jogga så hon ska få gå ut och jogga. Och med det tycker jag säga att jag ska också ut och jogga för att jag har börjat jogga. Det har blivit så fint väder och sådär så jag vill ut och njuta av vädret. Och det tänker jag göra nu. Men tack så mycket för att du har hängt med mig och vi ses snart igen, för att nu kommer jag ligga lite intensivt på den här Let's Play faktiskt, för att jag har lite tid på mig och jag vill utforska så mycket som möjligt, så snabbt som möjligt. Så just det, de andra videorna som det har blivit avbrott i, tyvärr på grund av skolan igen, de får ligga på hyllan, för att nu vill jag koncentrera mig på en sak i taget och vi tar det här nya spelpaketet till att börja med. Och så får ni jättegärna skriva i kommentarerna vilka andra videos ni tycker, eller spellistor, vad heter det? Serier som pågår här på min kanal. Vilka är dina favoriter? Så att jag vet, för att jag tycker att det är bättre att vi koncentrerar oss på en sak i taget och lägger upp kanske 3 videos i veckan på bara en enda serie istället för att göra som vi har gjort hittills. Men jag vet inte, jag har inte bestämt mig för hur vi ska göra med det, men just nu så ska vi koncentrera oss på Strangerville. Okej. Tack så mycket för att du har hängt med mig. Vi ses i nästa avsnitt eller i nästa livestream, vilket det nu blir. Och det blir ju antagligen redan ikväll. Så vi ses då. Ha det så bra. Hej då! Dag, dag!